Chipbolag är draglok på börsen efter TSMCs oväntat starka rapport och så går vi igenom rapportsäsongens viktigaste nyckelfrågor här på hemmaplan. Välkomna till Börsfrukost. Det är fredag den 16 januari och jag hälsar även dig, Martin Blomgren, välkommen till sändning. Tack så mycket. Vad ska du säga? Stark rapport får ju hela sektorrotationen egentligen motcykliskt att mattas av. Hur hårt ska vi dra på TSMCs rapport? Ja, men det var en bra rapport och de kom med ganska positiv guidning. Och sen så har det då adderats till att Atlas Copcos konkurrent VAT, som då inom vakuumområdet kopplat till halvledare, kom med positiva siffror, positiv orderingång. Så att det har väl skjutit in lite ny optimism i allting som är kopplat till AI och datacenter och hela sektorn. Och Atlas Copco får ju en rekommendationsförändring idag, ändras till köp. Tänker jag just i spåren av det här? Ja, men jag tror de tänker på Nordea, tror jag det var. De pekar just på då att en del orosmoln har skingrats och sådär. Och Atlas har ju laggat verkstadssektorn och huvudkonkurrenten, som man såg dem som i många år i alla fall, Sandvik, ganska kraftigt förra året. Så att det är många som hoppas på en comeback för den här jättepjäsen på Stockholmsbörsen. Och jag tänker att vi ska prata lite om just vilka nyckelfrågorna är inför rapportsäsongen. Men innan det skulle jag vilja bara nämna, apropå halvledare och AI, att USA och Taiwan har nått ett handelsavtal som väntas leda till investeringar från Taiwan motsvarande cirka 250 miljarder dollar i amerikanska ekonomin. Och här på Stockholmsbörsen så meddelade Intelligo, som ju är handelsstoppade, att de har bett revisionsfirman KPMG att utöka sin pågående forensiska utredning till att även omfatta 2024 och tidigare år. Vad betyder det här egentligen? Forensisk utredning? Det vill man inte att det ska vara i de bolag man äger aktier. Nej, men de pratar väl också om att en handelsstart skulle kunna ske tidigast i slutet på februari, och om man tittar på då de som har blankat den här aktien som jag har fått rätt, de sitter ju med en latent jättevinst här den dagen de kan köpa tillbaka aktier och lämna tillbaka dem. Så för deras del så sitter de väl och hoppas då på att det ska bli så mycket klarhet så att de kan börja handlas igen. Det vore ju det bästa för deras del och för alla väl som vill ut och få ut det lilla värde som finns kvar. Den här utredningen kommer ju då inte att presenteras samtidigt som utredningen för 2025. Den kommer att presenteras om 2 veckor. Sen så noterar vi också ett insynsköp här i decemberhandeln. Microsofts tidigare vd Steve Ballmer har köpt aktier i Logistea. Det handlar bara om 500 000 kronor. Men det här är hans andra svenska investering. Hur hittar han hit? Ja, det är det man undrar. Man själv har suttit och screenat i börsdata, men förmodligen är det ju någon förvaltare åt honom och det här är säkert ett av jättemånga innehavarna globalt sett då, men han har varit inne i Hexagon sedan tidigare och Telenor i Norge. Så spännande. Det är ju ett litet bolag, så det är väldigt nischat liksom på häkten och fängelser och den typen av fastigheter. Rutger Arnold, största ägare. Vi har även Rickard Bråses Protean som ägare, så att det är ett spännande gäng i ägarlistan här. Men vad kan det betyda för Logistea? Jag vet inte. Steve Ballmers era på Microsoft var ju inte den bästa i bolagets historia, och hur han är som investerare är svårt att säga, men gissningsvis är det ju inte han själv som har suttit och nosat upp det här, så att man ska nog inte lägga så stor vikt i det, men det är en kul nyhet. Ja, verkligen. Kul också tycker jag är ju rapportsäsongen. Amerikanska bankerna drog igång den här veckan. I nästa vecka får man ändå säga att det smäller här på Stockholmsbörsen, och man får säga att vi går ändå in i det med en ganska stark börs. Ja, verkligen. Speciellt storbolagen som har fortsatt gå bra då. OMX30 upp lite drygt 5% efter en bra dag igår. Efter bara 2 veckor. Det är liksom en halv normal årsavkastning, så att det kan inte fortsätta i den här takten, det förstår man ju. Men stark start, och det höjer ju ribban inför rapporterna kan man säga. Ja, och vilka är då nyckelfrågorna här inför boksluten? Ja, men jag försökte koka ner till fem stycken som jag tror vi har en bild på här då. Och som nummer 1 så satte jag marginalerna. Det var många bolag som kom med besparingsprogram förra året, även om det inte gick jättedåligt. Så att skulle efterfrågan komma tillbaka så kommer man att få bra hävstång i resultatet på det, och även om det inte händer fullt ut i 4:e kvartalet som ska redovisas nu. Så alla signaler på det kommer innebära att prognoserna ska upp, och då kommer aktierna förmodligen hänga med. Så att den blir jätteviktig.
Sen är det såklart alla hoppas och tror på att konjunkturen ska pigna till i år, och då vill man ju säga att efterfrågan på Sandviks Vennsjö till exempel, Atlas Copcos små och medelstora kompressorer, en del av SKFs lager, så här typiska tidiga konjunkturmätare, att de tar fart. Och de övriga 3 frågorna jag tänker att vi ska återkomma till. Yes. Nu har också Stockholmsbörsen öppnat och vi noterar en försiktig nedgång på Stockholmsbörsen här i den tidiga handeln. Kanske lite väntat med tanke på att det var en så stark dag igår. Atlas Copco då stiger närmare 1%. Där har ju Nordea höjt rekommendationen till köp. Och då pekar man just, som vi var inne på, att sektordata har skingrat efterfrågeoron. Boliden har vi pratat om ganska många dagar och där är man nu ner 3%, får ju en sänkt rekommendation från SCB. Mycket effekt på rekarna tycker jag man säger. NCAB är upp ganska kraftigt som fick en rek, och Cloetta kom också en positiv rek på som är upp lite grann, så att det verkar bita med rekförändringen. Ja, men NCAB är upp 2-siffrigt. Typ sant. Och ska vi se Assa Abloy då, där ser vi också klart bättre än börsen i stor. Vitec upp 5%, där var det SEB som kom med en rekommendationsförändring. Jag noterade också BI Group faktiskt, det har vi inte hunnit prata om, upp 2,5%. Man kan ju bara i alla fall nämna att amerikanska Worthington Steel har lagt ett rekommenderat bud på tyska stålbolaget Klöckner med en budpremie på närmare 100%. Det här är ju då en konkurrent. Ja, men då det brukar det bli så när det kommer ett bud, speciellt om det är hög premie, att det spiller över på motsvarande konkurrenter eller branschkollegor då. Sen om man hade verkligen trott att det här skulle bli ett bud på B-Group, då hade det inte varit den här lilla uppgången. Så att... Nej, men kanske ändå någon typ av... spillover-effekt eller vad man kallar det. Men Assa Abloy Atlas är det som går bäst. Swedbank fortsätter upp också idag. Boliden och Volvo i botten. Och om vi går tillbaka till vad vi ska hålla koll på nu inför rapportsäsongen, så tänker jag också på utdelningsbeskeden. Exakt, det blir, tycker jag, ovanligt spännande. Det är inte alltid det är så många potentiella skrällar som det är den här gången. Och Ericsson är väl en av dem då. De har varit ganska tydliga med att det kommer bli någon slags kapitalöverföring. De har drygt 50 miljarder i kassan. Så kom de med ett stort varsel här tidigare i veckan. Så det kanske spelar in då hur de väljer att göra, vilket kanske tiltar över mot att de hellre gör återköp än en stor extrautdelning som skulle sticka i ögonen när man samtidigt drar ner mycket personal. Sen har vi Atlas som vi pratade om, brukar komma med en extrautdelning som man klockar vart 4:e år, och nu var det 4 år sedan senast, och den kan man ju också nästan räkna med att det kommer en extrautdelning. Volvo, skämt bort ägarna med stora återkommande extrautdelningar. Det är nog mindre den här gången för att de har ju en liten vinstsvacka, men att det blir en extrautdelning, det kan man också räkna med. Swedbank kanske blir intressant. Det kommer ju den här utredningen från USA som de la ner i veckan, vilket frigör utdelningsutrymme. Så där skulle det också kunna bli en större utdelning än man har trott tidigare redan i år. Men alltså, om vi tittar på då nyckelfrågorna så är det ju extrautdelningar, men det är också bankerna blir extra intressant att titta på det här kvartalet. De är ju tunga i index, och de var en av förra årets stora börsvinnare, framförallt storbankerna då. Och trots då att räntorna gick ner och pressar räntenettot, så stod vinsterna emot bättre än man trodde. Och så det är framförallt en värderingsuppgång, eftersom det är inte så att vinsterna har exploderat uppåt. Så att här vill man ju säga egentligen samma bild nu, för räntetrenden är ju fortfarande lite neråt, så att vinsterna står pall, men också att det kommer tillbaka lite efterfrågan, att kunderna vill låna mer då, så att de får både efterfrågan och stå emot på räntenettot. Då skulle det kunna bli en fortsatt uppvärdering, men så det blir spännande att se. Och vilka är då dagarna, tycker du, som vi borde hålla koll på? Ja, men det är som vanligt ganska komprimerat, och ska man försöka koka ner till fem dagar, så är det väl då Ericsson, eftersom de är tidiga, kommer på fredag redan nästa vecka. Och sen så är det nästa tisdag, 27 januari, stora verkstadsdagen, Sandvik Atlas, Alleima, Getinge. Kommer att sätta tonen då för hur industrikonjunkturen ser ut och vad man kan vänta sig i kommande verkstadsrapporter. Volvo, tungviktare, alltid viktigt såklart. Och sen så är det då stora bankdagen den 29. SEB, Swedbank, Nordea, alla kommer på före börsöppningen där, tror jag. Så att det blir hektiskt. Och
jättemånga andra storbolag också, H&M, Telia, ABB bland annat. Och sen så har vi stora turnaround-dagen, kanske då, fredagen den 30 januari. Jättemånga storbolag som hade det tufft på börsen både förra året och har en ganska lång era av trög utveckling. Electrolux, skogs- och pappersbolagen, Holmen, SCA och Billerud kommer där. Så att där finns det verkligen utrymme för stora kursrörelser så den dagen. Det hann vi inte nämna, men jag tänker att du också tittar ganska mycket på om det nu konsumenten kommer tillbaka. Alltså hur går det för sällanköpsbolagen? Ja, jag tycker, alltså man har ju väntat på att konsumtionen ska komma tillbaka länge och jag tycker framförallt det blir intressant att se om de här med sällanköpsprodukterna då kommer tillbaka där. För nu finns ju egentligen alla förutsättningar. Konsumenterna kommer få reallöneökningar, räntorna är lite lägre, men kommer man att lägga pengarna på nya bilar, kök, allt vad det kan vara, vitvaror, eller kommer man att fortsätta ha en ganska hög sparkvot? Det blev lite nyckelfråga för det här året. Det är ganska många pressade bolag som skulle kunna studsa upp. Ja, men jag noterar ju att riksbankschef Erik Thedéen nu på morgonen säger att det finns goda förutsättningar för en stabil uppgång i både köpkraften och i konsumtionen. Så jag tänker att det ändå talar för sällanköpsbolagen. Ja, man hoppas ju det. Det här sa man ju inför detta året, eller för förra året också, så att det har ju varit en lång väntan. Men förr eller senare så går ju diskmaskiner sönder, bilar behöver bytas, så att det finns ju till slut finns det en utbytesmarknad plus att konsumenterna har mer pengar. Så att nog ska det väl ta fart någon gång. Den som lever får se, som man brukar säga. Stort tack Martin Blomgren för att du kom hit. Det här har varit en väldigt spännande morgon tycker jag. Och jag ser verkligen fram emot nästa vecka. Om ni vill läsa mer om det jag och Martin har pratat om så finns det en fördjupning om det på sajt och i den här veckans tidning. Och jag ser inte bara fram emot nästa vecka utan också dagens börslunch. Där kommer vi då fortsätta fördjupa oss i TSMC och vad det betyder för marknaden på lite längre sikt. Också lite hur man ska tänka kring den komponentbrist som nu har börjat dyka upp igen. 11:45 är tiden precis som vanligt. Hoppas ni är med oss då. Hej så länge. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.